allihopa och välkommen tillbaka till Sylvanaria vecka 2! Ja! Eller ja, nu börjar vi med lite intro. För vi ska köra en multiplayer, jag Patan. Yes! Jag laddar ner några banor. De kommer att vara jätteroliga, några kommer att vara jättesvåra, men det kommer att bli kul! Lovar du att de kommer att vara spelbara för mig? Det löser sig. Men vi har ju sett hur det kan gå. Ja, men det är så här, varför vi gör lite video här i början, ja. Det är för att vi har några grejer att berätta. Vad ska vi berätta? Jo, det är så här att vi kommer att åka till Comic Con i Stockholm. Och det är ju då väldigt snart. När den här videon kommer ut, jag vet inte exakt vilken dag det är, men på måndag. På måndag, då kommer vi alltså åka på Comic Con på lördag. Jo. Och även söndag. Och vi är där på söndag också. Så jag tänker att ja, man kan komma fram till oss, man kan ta en bild om man vill. Ja. Om man vill. Jag vet inte, jag tycker att det känns fortfarande konstigt att folk vill ta bilder med oss. Men man får om man vill. Och ge en high five. Ja, det viktigaste. Var inte rädd att komma fram och säga hej. För det, vi tycker det är jättekul. Superbananas. Ja. Det är jätteroligt. Och sen kan man säga så här, de som kommer fram till oss också, de kanske får en sån här av oss. Nej, men vad är det där? Kan det vara Mustachics nya klistermärke? Oh my god. Jag slänger in effekter nu. Ja. Wow, effekter, pew pew. Det blev någonting i alla fall, det blev jättebra. Så vi har gjort några klistermärken, man kan komma förbi och så får man en sån och så... Ja. Det är bara en liten grej, det är bara en kul grej. Och sen, sen kanske de första 10 som kommer fram till oss också, då har jag kvar några tygmärken också. De är coola. De är riktigt nice. Det var jättelänge gjorde de. Då kan man sy fast på axeln, på sin jacka. Inte på axeln, på jacka-axeln. Annars är det ont. Det är en billig tatuering. Men jag vill säga i alla fall, vi pratar vidare. Det här ska vara en snabb grej i början av videon. Vi kör till Mario Maker 2! Yes! Ja! Mario Maker 2! Mario Maker 2! Jag har laddat ner en massa banor som är... jättelätta. Ja. Superlätta. Inte lätta allihopa. Vissa är pattanbanor. Precis. Och sen så har jag laddat ner, ja, det kan jag säga. Sen har jag några som är så här, jag laddat ner temabanor som är lite så här intressanta. Men det ser jättehäftigt ut. Men vi kan ju börja med en sån, tänker jag. Men den där Zelda Ocarina of Time. Vilken av dem? Alla var kanske det. Den där, den. Typ. Firren. Ja, fisken, det var fisken. Det var fisk. Jag tror det var en drake. Men det är ju Jabu Jabu. Jabu Jabu, självklart är det han. Eller den, eller ja, det. Det är Lord Jabu Jabu. Lord Jabu Jabu. Ja, vi ska in i Jabu Jabus mage. Det är ju tredje borgen. I magen? Mm. Ja, det gillar jag inte. Favor! Där hoppar jag. Det är bra. Nej. Boink! Pow, pow. Au! Du fick en fisk. De ägde mig. En slime, en liten rackare kan jag tala om för dig. Åh! Oh! Nej, men då fick du... Nej, jag fick. Jag tänkte att fick du. Oh, nej. Men... Ah! Oh, nej. Aj, aj. Och så på den där uppe. Ska jag hoppa på... Jaha. Nej! Det var ju en istapp där. Det stämmer bra. Det här är gjort för att vara single player. Okej, okej. Pow, du får hoppa på den. Det kommer massa rosor och blommor. Ah. Varför då? Okej, jag fattar vad det där kommer vara. För grejen är att den där, det kommer nu representera prinsessan, tror jag. Vem är prinsessan? Ja, men alltså prinsessan i... Jag vill ha pengen där. Kan vi ta den då? Kan jag ta den? Ja, alltså. Kan jag få den? Spring! Nej, okej, det menar så. Jag gömmer mig här. Jag hukar mig. Men jag tror att den här kommer vi måste ha i slutet. För att i Jabu Jabu, det som alla tycker är irriterande med Jabu Jabu spel, Belly, det är att man måste ta med sig prinsessan Ruto. Nej, genom inte hela. Hon. Jo. Eller jo, kanske hon. Jo, precis. Är och hon snäll? Då tänker jag att hon är snäll. Okej. Då tänker man att det är den här man ska ta med sig. Jag tänker bara för att man är en prinsessa behöver man inte vara snäll. Det stämmer bra. Men hon råkar vara ganska snäll. Okej, ja, men det är bra att hon är snäll. Ja. Som idag. Nej, men jaha, jag kan springa igenom den. Upp ska vi. Ner ska vi. Mitten. Upp. Vi går upp. Det gick inte. Yeah, de måste hitta knappen först. Jag hittar en knapp på ditt huvud. Jag hoppar på den. Vet du vad vi ska göra? Kolla nu. Jag byter på dig. Ja. Kolla nu. Titta, en nyckel. Nu tar vi oss in här. Det där var en jättesmart lösning. Wow. Ja. Men hur kom nyckeln fram? Eller var Vi måste ha eldkraften, säger den här. Ja, eldkraften är ju här. Men jag kan inte ta den. Nej, precis. Det är så de visar. Den här behövs i det här rummet. Okej. Så det vi måste göra är gå neråt, tänker jag. Och så går vi neråt. Det var det jag sa första gången. Vänta. Kolla nu. Nej, men. Kan du kolla nu? Ska jag stå här? Men chilla. Okay. Jag ställer mig här. Kolla. Ja. Och så kom och ställa med mig. Yeah! Ah, vilken rackare. Vilken låda. Det är smart. Jag känner mig lite. Ah, jag tar den. Den. Du bara tar alltid. Den är min. Ja, men flytta på det så jag också får den. Så.
flytta på det så jag också. Ja, men jag vill är, ju är det så, är det så man säger, va? Tack. Flytta på det, tack. Vad artigt. Ja. Hör du det? Flytta på det, jag ska ha grejer. Nu ska du skjuta in där i på mushroomen så. Ja, så kommer den byta ett brott. Ah, nice. Nu kommer det sprängas. Nej, men nu är det av. Ja, det kommer nu är det någonting annat som öppnats. Ja, de blå är öppna, så då kan vi gå uppåt helt enkelt. Åh, spännande. Det här är jättesmart, för det finns så här, det är i Jabu's Belly faktiskt. Ja. Där borta också någonting, men vi går hit först. Jabu's Belly. Jo, har du inte spelat Game Time? Nej. Va? Nej. Alltså, på riktigt? På riktigt. Alltså, jag har inte gjort... Hör, det var min! Men det... Det där var min. Det är ju bådas. Det är min. Det är typiskt Danne. Nej. Typiskt Danne. Det där vet jag inte. Jag tar allt. Det här är en poäng, ja. Nej, men hallå. Va? Nej. Nej, det är inte poängen. Nej. Hör du? Åh nej. Hon skyndar oss. Okay. Aj, det är magsår. Så här är det. Magsår. Åh, au. Så här är det. Man måste komma åt. Magsår. Åh, jag hoppar upp på. Hoppa upp på den. Va? Så här. Hoppa på vadå? Au. Ja, dog. Aj. Vi ska använda P-blocken för att komma in i mitten. Det fattar jag nu. Okej. Okay. Nej, jag hoppade, det var ju en oh, nej. Nej. Men Danne, du ska skjuta på gubbarna där i mitten bara. Vad ska jag skjuta på dem? Ja, så. Och så gör du en till. Oh my god. Det menar vi ska få båda två, så ska vi gå in i mitten. Så, och så ska vi gå in i mitten. Okay. Och så ska vi ställa oss på den där grejen. Okej. Men du, eftersom att du har dött två gånger och så har jag lever jag, betyder att jag är bättre än dig. Ja, gud ja. Det är så det räknas. Jag borde ha fått den där som en present för att jag behöver den för att jag är sämre än dig. Okej, okay, det menar så. Det menar så. Secret alive. Aj. Jag väntar. Jag ville bara tvätta mig. Jag blev så svettig. Jag var tvungen att ta en dusch. Jag tycker du är bra. En dusch. Oh. Vet du vad man säger, eller att om någon ska duscha och så att vill man att de ska ha en trevlig duschstund. Ja, vad säger man då? På franska säger man bon douche. Nej, jag vet. Är det sant? Nej, jag har ingen aning. Bon douche. Bon douche. Nej, jag vet faktiskt inte. Det kanske är så. Jag kan inte franska. Jag skulle önska att jag kunde franska. Om du fick välja ett andra språk, vad skulle det vara? Japanska? Jag skulle också kunna japanska. Jag hade tänkt mig, jag tänkte först ett mer så här, europeiskt språk. Då skulle jag kunna spanska. Ah. Det låter roligt. För när man är arg, då vill jag kunna prata spanska. För man låter extra arg när man pratar spanska. Ja, men det gör man ju. Ja. Du vet vad vi är. Nej. Vi är i början igen. Tillbaka. Ja, precis. Så, ska jag ta med den här? Ja, det kan du göra. För det, men om jag ska trycka på den här, P. Sure. Varför inte? Gå hitåt. Jag genar. Okej. Okay. Gå igenom här. För grejen är där vi gick in här borta. Hejdå! Det är bra, kasta bort vapnet. Vi behöver inte. Åh nej. Ja, Åh nej. Magsår! Och det är ännu större. My bad. Det är magsår med tillhörande vadå? Kommer en... Jag måste ju springa runt den. Kommer de inte igen? Var det powerblocken? Ah! Skulle jag ha tagit med mig powerblocken? Nej men Danne, vad är det som händer? Nej men till det här. Så. Ah! Nej men jag bara dör hela tiden. Ja. Döm inte. Jag tror att du försöker föreställa mig i bättre... Patrik hoppa! Åh gud, jag skrev dig. Det var roligt. Vad menar jag? Tycker du är bra? Nej! Ja. Okej. Okay. Ah, ja. Jag tar tillbaka allt jag sa. Wee! Bonk. Nej. Man kan simma under och gå och göra om. Nej. Men då, för vi aktiverade nämligen grejen på andra sidan här nu. Den där plattformen. Jag tror vi bara ska över här nämligen. Ja. Men jag tror den aktiverade, vi ska egentligen kunna gå och hämta P-blocket. Nej, visste du inte det? Vi går igenom. Jag misstänker att vi behöver den. Här är en flagga. Jo. Oh. Nu fick du en Mario-flagga. Jag vill ha en Luddan-flagga. Ja, synd. Nej, men hörde du? Ja, titta där. Jag tar allihopa. Jag tar varenda. Så skjuter jag igenom här. Kolla nu. Nej, men kan du bara... Lägg av! Kan du bara... Släpps! Kom in. Ska vi stå med dig? Mm. Lite närmare. Wow, det här... Alltså, det här är bossrummet nu. Du vet du vad funkar bäst? Teamwork. Det var teamwork. Nej, men det var det vi gjorde. Ja. Vi teamworkade. Wow! Det är bossen. Team twerk. Smaka. Ah! Nej.
Nej då. Vad? Okej, jag trodde vi var bort. Jag är här. Ja, vi tog honom. Bra. Ja, hoppa in i den här. Nej. Åh oh, nej, jag ångrar mig. Jag kommer inte loss. Vi ska igenom hit och vi hoppar det. In i den dörren. Hjälp mig. In i den dörren. Sluta. Det är du som hoppar på det mig. Ja, men du fäller krokben. Studsben kanske det heter. Åh. Oh. Oh, så fick vi Soras rupee också. Jaha. Rupees. Heter den så? Ja, jag tar varenda en. Jag ska sätta den på banken. Nice. Nej, men det var intressant. Det var en smart bana. Ja, eller hur? Vi kan till såna tema. Är det en trojansk häst eller? Ja. Beyond the Great Plateau, det är också en Zelda bana. Det är från Breath of the Wild inspirerat då. Breath eller of the Wild. Beyond, så det är efter den. Mm, det som hände efteråt. Mm. När han äter lunch. Det är som en klump i magen. Okej. Okay. Inte bara. Dungeons food. Ja, det är bra. Whee! Vi ska hitta 10 stycken mynt ska vi göra. Ja, jag ska hitta den här. Den tar jag. 10 stycken 10 mynt ska. Eller 4 stycken 10 mynt ska det vara. 4 stycken 10 mynt, så 40 mynt alltså. Ja. Ah! Din buse. Kom hit. Jag ska ta och visa det efter. Smaka på det här. Hör du? Nej. Döda mynt. Tog den där mynten? Eller var det jag som fick den? Vi ska ha alltså såna här 10 mynt. Inte så här 10 stycken små mynt, utan 10 stycken 4 stycken 10. Ja, men 10 små mynt. Ja, bara så här. Det här är en utmaning. Kolla nu. Så här, det vi ska göra. Det kommer komma en skala långsamt. Du tycker du kan få göra utmaningen. Okej. Nu skjuter du den snart. Jag ska hoppa. Så, hoppa. Åh, snyggt. Hoppa. Jag kan det här. Haha. Oh! Den första. Ja. Okej, så att jag... Ja! Jag fick inte ta myntet. Mm. Jag fick göra jobbet, du fick göra det roliga. Mm. Nice! Men jobbet var ju det roliga, Patrik! Nej, men det är ju vinsten. Vinsten att få 10 myntet. Ja, just det. Därför jag har ju plockat de här små mynten, du säger att de inte räknas. De gör ju inte det. Ja, men jag vill ju ha, då vill jag ha de stora mynten. Ja, okej, okay, men då tar du nästa då. Då tar den här. Nej, det hann inte det. Nej, okej, okay, kul. Cool. Nice. Mår du bra idag, Patrik? Nej. Jo, jag mår fantastiskt bra. Det är lugnt. Pepe. Den där kan också ta. Ha! Kasta ner den! No! Ta den! Nej, Patrik! Ludis! Ludis! Nej. Okej, jag kan huka mig här. Jag kan hoppa. Okej, så jag tror vi ska vara upp med en bomb, så jag misstänker. Okej, så gör jag så här, och så gör vi en vikt åt andra hållet. Nej, men! Mario, vet du vad? Vet du vad? Vadå? Gammal. Gjorde du det? Fastade du något uppe? Men, du kunde fastna. Nej, det där vet jag. Vem var det som fastnade? Ja, det var du. Det var du som fastnade. Nej, nej. Det är bra fokus med Danna idag, känner jag. Ja. Vi ska veta, det här är shrines. Det är som är så roligt. Aj! Hade du inte gjort det på den där? Det hade varit ganska roligt. Det roligaste biten i Breath of the Wild tycker jag nästan var alla shield-surfningar man kan göra. Jag tycker det är fantastiskt kul faktiskt. Ja. Oh, den är min. Åh, det här är ju ett lookout tower. Åh, nice. Nej. Ah! Nej, men du bonkar ner mig. Luse. Hörru du. Skalman, kom hit. Ja, Skalman! Ska upp här. Nej, men jag hjälper ju dig. Men det är inte. Din bandit. Rackare. Din rackare. Rackare. Du är en rackare, wow. Det var du. Det gick, man hoppade ganska långt som man hoppade. Jo, när man gör faktiskt det. Ja, det vet ett långhopp. Ett långhopp det. Ja. Det är logiskt. Ska vi se vad vi får här då. Okej, du kan få göra utmaningen om du vill. Jag kommer bara dö. Eller så, tryck neråt, så. Okej, jag kan hoppa. Ja. Sen, kom till. Det var roligt. Nice, det här kan man göra också. De har gjort det som man men kan alltså göra. Men alltså det här gillar jag. Vissa banor då kan man ju åka i lava med det här. Det var jättekult. La. Ja. Oj. Det här, om det är lava någonstans så kan vi åka det också faktiskt. Så det är kul. YOLO. Om du trycker på den här bakre hoppknappen, då hoppar du ur den också. Och trycker du ner så gör du sådär. Okej, vad gjorde jag? Du blir odödlig en stund. Jaha, vad spännande. Bakre hoppknappen. Vilken är bakre hoppknappen? Ja, men den här. Ja, den där. Ja, nu lär. Okej. Ja, men sån. Nej, men jag vill... Åh, tusan. Ska vi hämta den? Nej. Jag kommer ändå inte klara mig. Jag går samla pengar uppe. Ja. Det är jag. Vad duktig du är. Jag kan hoppa upp i tur. Vad? Ja, så kan jag dog! Så bra. Åh, kolla! Svampan. Åka med den där. Ska jag åka med den här? Ah, titta. Åka med den där. Jag ska åka. Åka med den där. La. Ha. Nej.
Nej! Jag åker tillbaka. Hejdå. Det är lugnt, man hoppar på väggarna här också. Jag är fast liten. Aha. Nej, hörde du Mario? Ja, det är jag. Nej! Man kan ju hoppa på väggarna i det här spelet. Jag glömde bort det. Det hade det varit mycket... Ja, det är lugnt. Skalman! Skalis! Ja, men visst. Ta mitt fjärtskal, gör det. Ja, jag tänkte, det var det jag tyckte. Det luktar lite unket här. Ja, men det är jag. Oh, det här är... Okej, det här är en utmaning. Det här nu blir det boss, tror jag. Vi har samma pengar. Kolla. Vi har tagit alla fyra vi behöver. Kolla vad hjälper. Jag tycker du är duktig. Hjälp! Jojo! Ja, jag får skal istället. Ja, du får välja. Vadå? Vill du åka skal? Okay. Kan jag göra det? Ja, alltså, då skal. Jag åker skal. Du gör det du tycker känns bäst. Jag ska åka skal. Ja, det är ju ett stall. Det är det, nu förstår jag. Ja. Jag åker skal, man. Ja, Alman. Ja, det är skal, man. Mat och sovklockan. Det är min grej. Kom ihop. Fick du en hjälm? Ja. Ja. Papp. Papp. Nej, du är före mig hela tiden. Det går. Nej, men... Danne! Men vadå? Men jag vill ju skal... Men du vill ju inte... Jag... Sen skyller du på mig. Ja, men du hoppar på honom. Nu, kolla. Han vill bara krama sig mig. Oh. Han är helt förbryllad. Han är förstörd. Stackaren. Ja, stackaren. Det här var alltså gjort så att man... Ta hjälmen, hoppa upp där, ta hjälmen. Ja. Det är gjort så att man får välja vilka utmaningar vi vill göra. Vi har gjort 5. Vi behöver bara göra 4. Men det var kul att göra 4 utmaningar. Ja, men kan vi göra fler utmaningar? Vi får se. Det är såna här shrines man hittat om. Det är som i Breath of the Wild. Massa shrines överallt. Man kan inte klättra med skador. Nej, jag tror inte det. Men däremot så kan vi... Titta. Åh, hej! Yeah, karamba! Snyggt! Yeah. Varsågod! Tack! Var det målet här? Den här banan var jätterolig. Ja, det var ju det. Men det var gjort för att själva utmaningen var att göra 4 av de här 5 shrinesen. Så det var ju jättesmart. Men det var ju liksom fantastiskt. Jag gillar det. Det var fanastiskt. Det var fanatiskt. Fanatiskt? Mm. Rent fanatiskt. Mario Sunshine! Ja! Solsken! Jag älskar solsken. De här banorna är ju väldigt speciella, så jag har letat fram några såna här coola banor. Ja, men jag tycker hittills du har gjort ett fantastiskt jobb. De har varit jätteroliga. Det är inte jag som har gjort dem, men... Nej, då tar tillbaka allt så. Trodde du att jag hade gjort det? Nej, gud. Nej, men du har lyckats hitta riktigt spännande och intressanta banor. Ja, jag tänkte. Vilket jag tycker är roligt. Den här låten är från Bianco Hills. Där ska vi ha någonting här, va? Ja, ta den här. Skynda. Jag ska ta den. Det är på en grej. Ska jag ta oss? Nej. Oj. Är det du? Jag ska visa en sak. Ja, vad ska du visa? Vad ska du köra? Jag vet inte. Här kan man göra någonting. Kan man slå på dem här? Nej, de här går... Om man aktiverar de här så kan de bli de... Har du sett min svans för... Nej! Oh. Ja, men där är den. Kolla! Den där vill jag ha. Kom hit. Au! Nej! Skiftnyckel! En rensch. Jag måste upp den här vägen. Vänta. Ja. Nej, men vänta. Man kan inte hoppa... på väggen. Men då hjälper du. Du vet, du har kraften där. Vänta. Så. Jaha, det gick hoppa så ändå. Ja, man måste hålla i. Smaka! Man måste... Aj! Okej, jag trodde man skulle hoppa ner. Jag blev jätterädd. Ja, det är bra. Åh, den här ska få smaka. Nej! Du kan inte hoppa på den. Ja, men jag vet. Men jag tog pengarna för... Jesus. Okej. Checkpoint. La ta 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 ta. Hör du? Gumbro. Gumbro. Vänta, där borta. Kolla här. Jag stämmer. Men kolla här borta, kom tillbaka. Okej. Kolla här. La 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 la. La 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 la. Jag är så dålig. Nu ska vi se på andra bullar. Okej, det var inga bullar. Jag var så dålig. Hej, välkommen ska ni vara till Mr. Strix konditori där vi serverar 0 bullar. Bullar. Nej, Danne! På riktigt. Alltså. Oj, hela friden. Förlåt! Var det så bort dem där? Ja, man kan det, okej. Okay. Ja, man kan putta på. Oh. Wow. Så dåligt! Alltså, det här, du. Wow, jag gör det här nästan varje dag. Det här var svårt. Ja, men det är svårt. Kom bara! Papp! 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 Papp
Ja. Jag fick någonting där, ja. Jag vet inte vad det var. Varsågod. För jag var för snabb. Jag bjöd till en, dig. Jajamän. Hoppa in här. Bla, bla, nej, bla, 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 han, jag vill visa han en svansföring. Oh my god, släck. Yes. Nu du. Ja, du ska se. Så. Jag hoppar in här. Jag ska flyga på skyarna. Hejdå. Det var kul att du fick mer än där nu faktiskt. Oh, kolla nu då. Ställ dig i mitten, gå bara rakt fram. Okej. Okay. Och kolla nu. Ah, kolla på pengar. Money shower! Ja, så jag känner mig som Joakim von Anka. Ja, kan bada i pengar. Ja, fast nu regn. Jag duschade. Thanks for playing! Tack så mycket för att du spelade spelet. Ja, men det här var ändå... Det var okej, bara. Mm. De andra var roligare. Ja, men de... Det var okej. Kör en till. Ja, en till. Nu kör vi The Great Plateau. För det andra vi körde Beyond The Great Plateau. Men nu kör vi The Great Plateau. Ah, vi går tillbaka i tiden. Ja. Det blir ju jättebra. Tillbaka till framtidens dåtid. Ah. Vänta. Ah. Det där var inte i spelet. Nej, det var prenumerationsljud. Ja. Jag vet inte varför det hörs ibland. Gamma Mario. Det är original Mario. Kolla nu då. Yeah. Svamp. Och så ljud borta nu, för de gjorde det här droppljudet, försvinner ljudet. Varför får jag inte ta blocket än? Jag vill ha någonting att skjuta på den. Varför har jag ingenting att skjuta med? Nu gör de det igen. Ta bort allt ljud. Åh, nu. Här, jag kan upp här. Jag följer med. Kolla. Men varför kommer rosorna fram? Men det är en effekt. Det är väl jävligt mysigt. Ja. Jag tycker det känns mest på skrämmande. Kolla här. Åh, det var snällt av dig. Det var snällt. Ja, det ska vad inte i vara, hela friden? Det ska inte vara för lätt, hörru du. Fatta! Det var inte meningen! Det var det visst det! Det var inte... Det var visst meningen! Din rackars rackare! Din bandit! Din bandit! Bandit. Vad tog du aj, jag kom på den där, gjorde ont. Du måste bälla. Ah! Du måste hoppa. Så. Oh my god. Whoops. Oh. Au! Okej. Okay. Jag trodde att du skulle komma upp vidare. Ja, men jag är jättebra på det här. Ni gjorde det! Nej! Jag är bra. Alltså, det finns en ganska tydlig anledning varför du spelar Mario Maker 2 och inte jag. Vadå, jag har ju dött jättemycket. Ja, men jag hade ju... Alltså, jag har ju sett de här svåra banorna som du spelar som jag bara... Alltså jag blir gråtfärdig. Jag hade aldrig klarat den banan. Ska vi ner? Vilken av dem? Men alla. Aj. Mattibums var svår. Stamside var ju riktigt svår faktiskt. Sen alla de här Rub Ross-banorna jag kört, de är fruktansvärt svåra. Ursäkta mig. Det var inte spelet. Ursäkta mig. Här ger jag dig en komplimang. Och det första du gör, det är ju bara att skicka ett skal på mig. Ja, det är schysst. God jul. Det är kompis. Vänta, jag tror vi kan droppa en grej borta. Vänta. Nej, det kommer inte ut såna grejer här. Nej. Nej, den vill inte. Okay. Jag sitter fast där. Okej då. Ah! Ja, det här var den. Måste vara snabba. Hej. Ah, det är kompis som ska med oss, jag förstår. Det är han som ska vi dutta an på den där. What? Hoppa på. Okej. Ja, det här var det bästa jag gjort hela tiden. Aj. Yeah. Vad händer om vi hoppar ner här? Vi dör. Okej, okay. Då ska jag inte göra det. Jag var ganska sugen. Jag kan nästan garantera att vi dör där. Det behöver vi inte okay. göra. Oh my god. Vi har gjort två. Ja. Oh hej. Det har inte. Vi har ingen checkpoint. Okej, okay, det är lugnt. Ta inte det där nu. Nej, så jag är artig. Va? Ibland. Det vet jag ingenting om. Okej, okay, jag har gröna kläder. Ja. Grönt och skönt. Det är det. Jag hoppar där uppe då. Så går jag här nere. Jag ska ta den där. Nej, jag hoppar över den. Ja, vi kan spara den. Jag kan spara den. Spara den till sen. Ja, det är lugnt. Du kan få hämta den. Hit ska vi när vi har klarat av alla utmaningar. Okej. Okay. Det är ett tecken från ovan. Jag ser ljuset, Jonathan. Ja, det var jag. Så. Okej. Okay. Jag tar det. Kom igen. Ja, men jag har ju lämnat det borta. Måste ju spara. Nej, här ska jag inte spara. Nästan spar, han har det är jag. Okej, okay, fattar. Kolla, vänta. Gå dit nu. Så. Nej. Patrik. Va? Nu står det. Vi måste få den droppa ner där. Aha, här. Ja, men gå lite längre ditåt. Hitta. Nej. Jaha, okej. Okay. Den är så okänslig alltså.
eller känslig eller ja. Nu. Ah! Yeah. Boink. Där ska vi ta. Nej, eller? Det går bara. Nej, jag trodde i det här skulle... Mario går inte att lyfta grejer. Inte alla grejer. Kan vara så. Man kan lyfta skal. Vad tog jag vägen till att säga? Du kastade upp mig med en skärm. Ja. Hello. En riktig vän. Jaha, jag trodde att du skulle ta den till den där dörren. Men det hade kanske inte gått. Nej. Jag gillar att jag pekar med hela handen. Ja. Men det är ingen som ser det. Nej, jag tycker det var fint. Ja, jag har en fin hand. Jag såg ju. Ja. Ja, det var... Åh, boss, bossu! Bossu. Åh, det är ju en guardian! Nej, vad smart, vi kan inte döda den. Nej. Gud, vad roligt. Det är det här bombrummet förmodligen. Gud, vad smart. Åh, det är bombrum. Yes. Bombirummi. Jag hoppar här. Kolla nu. Nej. Jag ska upp. Så, vad ska du på sprängsten? Nice. Åh, nej. Det var en till. Så. Aj! Kan du ska du bara attas. Låta mig? Attas. Vänta, du måste in nu. Nu nere. Nej, så. Låt den spåna. Nej, jag fixar. Jag fixar. Det kommer att bara hit då. Du måste ju vänta. Nej, vad ska jag vänta? Vänta. Papp. Okej. Papp, okej. Okej, det här är inte min grej. Okej, du får göra. Jag går ifrån. Jag står här och hoppar lite. Okej. Det blir bra. Vänta, kan du inte skriva låta mig göra? Och nej, jag kommer sprängas. Så alltså, vad gör du? Okej, jag ska lägga. Oh my god. Wow. Andas, lugn är fin. Wow. Det är bra. Det är bra. Varsågod. Va? Oj. Nej, det vart en liten. Sån är jag. Jag ville bara bli liten för att jag kunde ta mig igenom. Fantastiskt. Nyckel. Oh my god. Det där var... Wow. Ja, det var roligt. Äventyr. Äventyr. Hallå. Kör lite grann. Hallå. Kör lite grann. Du får... När du går nära den, då slutar den spåna saker, by the way. Så varje gång du hoppar upp så försvinner timern. Okej. Okay. Tänkte bara FYI. Men vad vet jag, det är inte som att jag spelar det här hela tiden. Nej, exakt. Åh, det är jättesnyggt gjort. Guardian, åh nej. Vad har vi gjort? Jag skjuter på den. Kom hit din rackare. Jag ska ta och ge dig en tjockablängare. Tjockabläng. Så. Tjolahoppsan, jag klättrar här. Yes. Du klättrar, åh nej. Ja. Oh, det här är spännande. Åh, oh, nej. Hoppelihopp. Nej, Patrik. Hoppelihopp. Åh, nej, Patrik. Vi måste vidare. Nej. Hoppelihopp. Nej, det enda vi ville göra var hoppa av dig på. Nu är det bossrum. Bossrum? Jag tror det. What? Det måste ju... Jag hamnade utanför skärmen innan det är slut. Det vann när jag var i bubblan. Sån är jag. Åh nej, som har ramlat ner. Lämna alla bakom med dig. One man show. Det är snällt, det uppskattas. Nej. Det var coolt. Ja, men det var en ganska spännande bana. Jag har tillräckligt många specialbanor för att göra en till sån här video, definitivt. Det tycker jag inte har redan gjort den där, det var inte gjort det. Men det löser sig i alla fall. Det blir kul. Men jag hoppas att ni tycker att det här var en rolig episod att kika på. Ifall det gäller den, glöm inte bort att lämna en like, en kommentar. En stor like. Och inte glöm bort att prenumerera om vi inte redan gör det. Och stor prenumeration. Gå in på Instagram som sagt, som vi sa i början på videon. Comic-Con, kul grej. Ja, som sagt, alltså vi kan inte understryka hur viktigt det är att man följer oss på Instagram. För att det är där vi kommer skriva vart och när och hur. Hemligheternas Instagram. Ja, hemligheternas Instagram. Det är vårt det. Och det är gratis. Det är det definitivt. Det är gratis. Det är gratis. Det är gratis. Det är som Patan. Hej då!